kompisar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag står jag inne på min toalett och bara känner så här. Nej men idag tänker jag bli basic. That's true. Jag ska färga mitt hår i nordisk askblond. Alltså, jag skojar inte när jag säger det här, men jag har inte haft en så här normal, kan man säga så, en vanlig hårfärg på typ 10 år. Alltså, det har varit antingen så här platinumblond, alltså verkligen så här, det har inte varit någon naturlig blondhet, utan det har varit så här kritvitt typ. Eller så har det bara varit en massa andra så här konstiga färger, eller konstiga, men ni fattar, liksom så här rosa, blått, grönt, gult, you name it. Så att jag har bara känt den senaste tiden så här, alltså jag vill låta mitt hår liksom chill down, take a pause, bara åka till liksom Thailand på en weekend i några månader och bara njuta av livet och slippa liksom bli så här sparkat på en gång i månaden. Varför inte köra på en sån här färg som då troligtvis är ganska nära min egen liksom naturliga hårfärg. Jag är faktiskt nervös. Alltså jag är jättenervös. För att jag känner typ att I'm gonna be a basic bitch. Och det känns bra men dåligt. Åh gud, en care conditioner. Sånt har inte jag använt på flera år. Jag har glömt bort hur man läser på papper. Värdefulla tips innan du börjar. Jag bryr mig inte det. Var står du hur länge jag ska ha? Låt färgblandningen verka i 30 minuter. Vart är kartongen? Jag hittar den. Ja, den ska verka i 30 minuter. Jag är så nervös. Alltså alla andra bara så här, åh gud, jag blir nervös för att jag ska färga håret rosa. Jag bara, jag blir nervös när jag ska färga håret i normal färg. Oj. Nej men alltså, jag måste göra någonting. Åh gud, jag håller på att välta ut den. Jag har ingen balans, yes. Oj, nej, nu squirtar det utanför. Så där, det blir säkert jättebra känner jag. Så gud, jag är så, alltså jag ska verkligen ha en helt vanlig hårfärg. Alltså det är scary. Alltså det är läskigt för mig. Alltså jätteläskigt. Men mitt hår måste få åka på den här långa weekenden. För att alltså där börjar det liksom gå av verkligen. Jag behöver en paus, du behöver en paus, mitt hår behöver en paus. Ditt hår behöver en paus. Saker behöver en paus. Annars går det rakt in i väggen. Typ så här. Okej, men nu vet inte jag hur jag ska göra. Alltså, ni ser mina naglar är skitlånga. Alltså jättelånga. Ser ni utväxten? Det är snart okej. Men alltså det känns ju som att de här handskarna kommer ju bara gå sönder. Då kommer ju mina naglar bli missfärgade. Well, shit happens. Jag tänker vi börjar så här. Gör en beanies. Jag kanske borde borsta mitt hår innan. Okej. Nu är det borsta. Okej, men ska vi bara göra det? Ska vi bara köra? Vi gör det. Håll i er, för nu händer det. Jimmy Star goes basic. Nej men gud, det hände verkligen. Jag trodde inte att det kunde hända någonsin i livet. Ja, gud ja, nej. Alltså jag får panik här nu. Förstår ni att det här är ett stort steg för mänskligheten? Emo-pojken håller på att växa upp. Han håller på att bli en man. Hår på bröstet och basic hår. Herregud. Åh gud, jag håller verkligen på att bli basic. Alltså hur länge tror ni jag klarar att vara basic? Alltså innan jag liksom lägger in någon form av blekning eller något i mitt hår. Alltså ni gissar i kommentarerna och sen lovar jag att den dagen jag färgar mitt hår i liksom någon annan typ av färg, den dagen lovar jag att har någon av er rätt då kommer jag att promota er. För då har ni gjort ett bra jobb. Då är ni synsk. Då har ni en karriär framför er. En karriär som syninska eller cynisk person. Alltså jag får panik, jag börjar verkligen bli liksom... Oj. Alltså gud på riktigt, jag är typ rädd för mig själv. Alltså det här hände precis. Nej men alltså på riktigt, ser ni? Oh my god! Okej, men nu tänkte jag att jag ska låta det här vara i mitt hår i då 30 minuter. Nu är klockan 10:50, så 9:20 ska jag börja skölja ur det här. Alltså my god, vad jag är nervös. Alltså det här är helt gud.
Nu har det gått en halvtimme och this is my hair. Nu tänker jag hoppa in i duschen, men jag är orolig. För det här är betydligt mörkare än vad jag trodde att det skulle bli. Så att jag hoppas att det inte är så här mörkt när jag har tvättat ur det. För då, alltså då får jag panik. Ni vet förra gången vad jag gjorde när jag testade för mitt hår svart. 2 sekunder efter det så bara rakade jag av det. Alltså jag fick panik. Jag rakade av mitt hår för att jag färgade det svart. Och jag vet inte vad jag ska göra om det här blir mörkt nu. Alltså gud, stressen. Nu hoppar jag in i duschen. Andas lugnt. Får tänka på att mitt hår åker till Thailand på en liten weekend. Så ja, det behöver det här. Det är precis det här jag behöver. Intala mig det själv. Gud ja. Okej. Duschen. Nu har jag precis hoppat ut i duschen och alltså det ser ju fortfarande väldigt mörkt ut, så att jag är nervös. Men jag tänkte att jag ska fina det här och så får vi se vad det här liksom blev. Jag kan ju se att det är askigt och så, men inte vet jag om jag tycker att det är så här nordisk askblond. Det här är ju typ mörkblond. Alltså mörkblond med lite askigare underton. Panik. It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Alltså man ser ju, okej, man ser att det inte är brun, men den är ju betydligt mörkare än vad jag trodde att den skulle bli. För att jag menar, jag hade ju ändå ljust hår. Okej. Ja, jag får se vad jag känner med det här. Eller om jag kanske måste göra någonting åt det här på en gång. Alltså gud, jag får stress. Men som sagt, jag kanske vänjer mig. Det kanske blir jätteballt om jag så här, fixar håret och så. Men alltså, ja, jag ser ju ut som en svamp. Okej, ja, men det här är min räddare just nu. Så... Och så ses vi igen i nästa video. Om ni gillar den här videon så tryck inte gärna på gilla-knappen, för jag behöver det. Jag behöver all support i hela världen just nu. Och glöm heller inte bort att kommentera och sådär. Och prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi igen i nästa video. Ni får det bra så länge. Hejdå!